film och spela in video, alltså där man spelar. Ja, men nu är ni med i röster också så ni vet det, grabbar. Jävla tufft. Ska vi köra det? Det blir lägga upp på YouTube sen. Eller vilka ska jag börja med förresten? Börja med att de får kolla. Alla blåa. Börja med e-sport. 14 stycken. Nej, Hansman får jag ta sist ju. Okay. Vi börjar med de här alltså. Nej, blanda lite, det är bäst. Ja, börja med blå. Nu börjar med den där sketen då. Okej. Kom igen då. Hoppas du verkligen du får en kniv. Jo, hur fan. Nej, så där gick för 3 euro typ när jag sålde mina. Det börjar bra, det börjar bra. Ja. Bättre än ingenting. Jag går in på CS och kollar grejerna är värda. Vad gör det? Ska jag öppna direkt eller? Ja, om du vill. Ja, gör det. Jag kollar bara lite värda grejer för. Bisarna menar du? Ja, typ. Den där andra 250. Grattis! 250, fan vad roligt, tack. Ja. Kan man inte typ... Du vet, du ska gå in på direkt på market va? På Steam? Mm, jag tänkte det. Ja, okej, okej. Ja, jag tänkte att du startade CS. Hördes det så väl? Nej, men det syntes ju. Matt på Mats skärm. Jaha. Jag tror det är 0,0... Bison! Ja, det är Nova i alla fall. Jag tror det är 0,05% större chans att få en kniv i de blåa än vad det är de andra. Men det var rätt fräsch ändå. Mm. Tuff. Ghost. Om man är bög kanske. Ghost cam. Det är jag. Vi öppnar en sån där låda också då. Det är snygga skinsen där. Ja, men det här får man ju bison och skit på det. Ja, det är tyvärr så. Teknia. Åh, en man. Nej. Nej! Man tar typ 27 stycken sådana där. Ja, jag har gjort om alla dem. Jag ska öppna en till sådana där, bara för jävlas. Fan, nu får du en till som var. Ja, tack. Risken är jävligt stor. Och Star Trek! Nej! Så fick du en till. Oh my god. Nej, jag testar dem. Där är de nya va? Ja. Testa en sån då. Ja, mycket skins har jag den. Mac-10, det är såna jag har. Nej, det var inte riktigt såna. Nej, de nya Mac-10-erna. P2000 Puls. Den var fan rätt fräsch. Nej, ja, den var råtuff ju. Ja, den var fan nice den. Jaha, vad ska vi ta på för någon nu då? En sån där jävla. En bison. Jag ska ha en bison, så är det bara. Ge mig en bison. Den där bison är ju så... Va, en till? Jag hoppas de var värd 3 då. Jag kan kolla vad de var värda. Du, det var i Star Trek på dem. Ej, jävla fett! Nice. Coolt. Pax från där, pax. De mina nu. Ja, du kan få bägge mag-7-erna om du vill. Dual-berättas. Vanliga sådana dual-berättas är värda från 0,3 till 0,7 typ. Yes! Vilken kvalitet var det på dem? Den första var testad i fält. Men det var den med Star Trek på. Eller Star Trek. Star Trek hade du, vadå sa du? Field-tested? Ja, fieldtestad blir det. Testade fält. Ja, okej. Ja, den är värd 0,5. Oj. Tufft ändå. Minimalt slitage var det på de andra. Vad sa du? Minimalt slitage var det på de andra. Ja, är minimal wear. Ja, 0,4. Yes! Ja, men det är nånting i alla fall. Jaha, ja. Vad ska vara nu för någon då? Den där. Blippi. M4A4 X-ray alltså. Den är jävligt snygg. AK-on. Nice! Alltså, jag skulle ju få en sån där. Var det inte det vi pratade om idag eller? Den är värd typ 1 euro eller något, tror jag. Var det inte det vi pratade tidigare? Jo, då var det. 0,... Eller vilken är kvalitet? Den är 0,6. Jag har 2 stycken där. Ja, 0,7 typ. Varför har jag ingen bild på den? 0,7 är den lägsta. Testad i fält var den där. Ja, fieldtestad. Ja, 0,7 är den. Och min andra är minimalt slitage. Ja, den är 0,72. Så att det är 3 cent liksom. Det trodde jag aldrig att jag skulle få faktiskt. En AK. Uff. Är inte det samma vapen som ligger bredvid varandra? Jo, det är det. Vilket jävla skämt. Ibland kan de komma till 4-5 på raden så samma vapen. Ja, det är så jävla fult. Ja. Nu är det snart slut på lådan. Nej, jag tror kör inte. Kör de här några stycknarna. Lite blåa. Ja. Ska det kniven kommer då? P90. Ja. Stanna! Nej, inte bison. Nice. Hellre det än bison i alla fall. Får se vad den där är värda, blind spot. Jag har fan inget penigt. Jo, jag har nog ett förresten. 0,3. Jävlar då.
Vad mycket sen mellan grejer du fick då? Mm. Kom igen, gul. Nej. Om du får en kniv så ger du den till mig, eller hur? Hur visste du det? Jag kände det på mig bara. Jag skulle lägga upp det på Twitch egentligen. Mm. Får du blätter på allting alltså. Men än så länge är det ska vi lägga alltså upp det på Twitch eller? Det är bara att... vad heter det? Skriva på Facebookgruppen. Jaha. Ska öppna lådor. Ja, men alla lådor, de flesta lådorna är öppnade, ja. Vad sa du? De flesta lådorna är väl öppnade. Kolla här då. Ja, jo, sant. Kom en till igen. Var nice, Star Trek. Mm. Nej, Star Trek. Star Trek är det. Ja, tufft. Fan vad många dödat. 9. Det ligger i. Jag vet inte hur många lådor kvar. 3. 6. 9. 12. 15 lådor ungefär. Alltså den här gula, för fan, kan den visa sig i alla fall en gång? Ja, men har jag berättat det min kompis eller? Anton. Ja, var han som öppnade han... första lådan? Ja. Fan, vad han köpte, vad heter det, CS när han var på rea. Han köpte typ 20 spänn. Mm. Och så, vad heter det, var det ju så här, så droppade en låda åt honom och så öppnade han den. Så får han en kniv i första lådan, vet du. Tokigt. Ja. Galil. Det var rätt fräsch ändå. Men det blir mycket, några två sådana jävlar kvar också. Jag vill ta en blå till den. De har jag haft tur, jag har fått något vettigt i alla fall. Jag hade hoppats på en AVP eller någonting i alla fall. En bison. Hur stort mail kan man skicka till någon? 10 megabyte. 10 megabyte. Det är det största du kan skicka i mail. Hur mycket stort kommer det här vara tror du? Oj, det här kommer vara så mycket, mycket, mycket större, ja. Kolla, jag får den! Yes! Oh yeah! Yes! Och så får du den snyggaste kniven, oj jävlar! Typ Hjalmarsson nu. Vänta, bajonett slåt du. Säg ingenting till Linus och Victor, de ska få kolla på den här själva, den här videon. Åh fy fan vad nice. Ta inte bort det. Jag vet du vad det går för eller Mats? Nej. Factory New 258 euro. En vanlig, alltså fil-tested 166, minimal wear 190. Ska vi kolla vad den är då? Åh, jävlar. Mats, du kommer kunna sälja den här för riktiga pengar. För riktiga pengar. Nej, inte så inspektera. Jag skulle kolla här då. Minimal slitage den. Den går för 190 euro. Du vet, den 1,8 jävlar! Alltså, Mats, du kan sälja den här för 1,3, 1,4 skulle du kunna sälja den här för, på riktigt. Ja, jag sa ju 5 knivar, grabbar. Ta en till då, på en gång. Vänta, va? Jävlar! Så får du nästa... Kolla hur mycket den är värd då. Vänta, ta inte bort det där. Låt det vara kvar. Kommer du ihåg det vad jag sa? Jag ville ha en Desert Eagle. Ja, det kommer inte jag. Är det inte så du fan? Alltså nu är jag lite nöjd faktiskt. Lite, men inte helt. Det. Nej. Diger, vilken ja men den går för 2 euro. 2 eller mer. Den är en minimal slitage. Då går den för 2,04. Nu ska jag öppna de här två sista också. Av ett PM också nu då. Fan. Nej, den gick förbi avbun. Nej, inte bison. Så ja. Den där kan du få mig, någon av er. Ja, men jag har ju Star Trek på min. Exakt samma. Exakt samma som jag har Star Trek på. Jag skrev till Hjalmarsson nu, se vad han säger. Skriva, du fick en eller? Nej, jag skrev Mats fick en, ja. Vad blir det nu då? Kom igen då. Flyttar i alla fall. Ja, men det var väl fan. Man hade inte varit så speciellt. Men jävlar vad nice! Mm. 3 nover. Vad har vi kvar för lådor då? Här har vi. Vilken låda var du öppnade för att få den? En blå. Okay. Den jag köpte för 3 euro. Eller vad säger jag, 3 cent. Köpte jag ju den för. Så kom Mikael Lillen. Han tror mig inte. Han tror att jag driver. Lol. Ja, men.
Vad heter det för någonting, kniven exakt? Bajonett... Bajonett, där står det Slowhater, ja. Slowhater. Slowhater, ja. Mm. Så jag får nog gå in och kolla på min... Minimal wear. Ska vi öppna en sån här då, Phoenix? Mm. En lägre chans att få en kniv då. Är det? Ja. Är de blå är det högst chans, är de blå lådorna är det högst chans att få kniv. Nej, det där skinnet kanske skulle kunna få det, umpskinnet. Va? Va? Stanna där och inte en ump till. Ja, du får en ump lite. Tack. Lol. Det ser ut som vanliga skinnet typ. Den där umpen använde jag också, den är fan snygg den där. En ump till då. Kom till pappa. Ja, det så tar vi den andra istället. Oh. Den där sålde jag för 6 euro. När jag fick en sån en gång. Dragon. Star Trek! Alltså, är det din dag idag eller? Star Trek. Vilken kvalitet är det? Kan du kolla det här? Den går för... Här har vi den. Den är en testade fält. Den går för 10 euro. Varför får inget bra för? Nu är nya då, här borde jag kunna få en kniv, kanske. Ja men tjena, det sämsta vapen jag kör. Ja men det är inte Galilla, inte Galilla. Tech 9. Ja men den var ju rätt fräsch faktiskt. Ja, Linsson. Synd bara att Tech 9 är så jävla dålig. Hatar dig när, så att det går helt helvete. Ja, de var också här, man bara skjuter mot dem som de var så fjoing, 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 fjoing. Bara vart som helst kan de åka. Bara teamkillarna som står bakom dig när de skjuter på dem mot någon fiende. Ja, GG på livet. Det blir så här ibland med, när jag inte har gjort inställningar på grafikkortet. Till, vi ser här om vi har en, nej. TV har någon jävla konstig formatering på HDMI. Ja, men det, man syndes ju fortfarande, såg vad det var. Men jag har faktiskt fortfarande, jag ska öppna de två sista också tror jag. Ska se vad jag har kvar. Men kan man skicka det till Victor 80, 80. Och... Ja, kan man kör den där då? Kan vi skicka till Victor och Linus filmen? Nej, inte nu. Det är, den är för stor. Skulle inte ha köpt den sista. Jag köpte pistollådan istället. Bing! Nej, ja, du har ju fått, lätt fått tillbaka pengarna i alla fall. Ja. Alltså den var rätt... Vadå, och Janarsson nice. Trodde inte mig alltså. Det där är fan den snyggaste kniven. Jag ska också öppna lådan nu. Ska du? Anna, ska du också öppna lådan? Nej. Jo, det tror jag du vill. Ja, men jag har inte pengar till det. Jag har ju fan 6,15 euro för jag efter jag sålde det skinne. Vadå gick alltså? Din bajonett för 190 euro. Men sälj den inte på Steam. Om du ska sälja den, sälj den på riktigt eller så byter du upp dig mot en annan kniv. Tror du att jag kan få kamrater som jag spelar med nu eller? Ja, det folk kommer lägga till dig, ja. Ja. Du kommer få hur många requests. Bara, vill du trada kniven eller? Jag gör coola skins till P250 och Bison. Så kolla kontot bara. Det är råsugen nu. Jag ska öppna en låda på en bättre kniv. Och hon var typ mack. Då kommer jag grinande på det. Skin eller något så här. Var det inte någon av de här som hade... Ja, du kommer inte börja grina. Du har ju fått råbrå ändå. Nej. Jag är inte nöjd. Klistermärke kanske man ska öppna. Nej, de är så jävla fula. Men, vet, alltså, men, ja. När man öppnar en klistermärklåda, klistermärken är värd lika mycket som nyckel, typ minst. Du förlorar typ ingenting på att öppna. Jag vet inte. Ska vi kolla någon? Om ni kollar på klistermärken. 0,75, vi ska se här. 0,75, ja. En får jag upp i alla fall. Och så ser du vad klistermärken är värd. Jag ska bara se, var det samma märken jag hade, eller? Vi ska se, där såg de ut så. Nej, ta en annan låda. Ta en annan klistermärklåda om du har någon annan. Nej, men det är bara den jag har. Okej. Okay. Jag hade en annan, tyckte jag. Ta bort det där så går du på nästa sida. Nästa sida så jag tryckte där. Okej, okay, det var ingen. Nej, det var min. Det var fan jag som hade andra. Jag vill sälja något litet så jag kan öppna den här lådan. Kniven typ. Nej, jag kanske ska sälja en pistol. Vad får man för 2,50? Steel Disrupt, den, får du, den är jätteliten. Den är typ 0,01 eller något. Du borde minus på det. Sen berätta egentligen. Och just den där var ju såna där på, ja. Steel Disruption, den går för 0,08.
Men ta lite grann och sälj det billigt bara. Den här ligger runt 50. Dual Marina, ja, den ligger runt. Om man hade Startrek eller Startrek också. Ja. Startrek ligger runt 0,5, ja. Okej, okay, jag har fan 8,5 på kontot. Och jag får lön och typ semesterersättning om typ 2 veckor. Nice. Men den där tyckte jag om, alltså. Ja, den var fan jävligt snygg den där. Undrar om alltså den kostar. Jag har sagt till mig själv att jag aldrig mer ska lägga in pengar på lådor. För man blir ju bara lurad. Då får du en jävla kniv. Alltså är det inte sjukt också där? Och så säger jag typ såhär, man ska streama ifall att man får en kniv. Och så spela in också. Och så bara...